Jag har nu duschat, det är därför jag ser lite crazy ut. Klockan är 8:30 och jag har bestämt mig för att jag ska börja måla min tavla just nu. Jag kanske är crazy, men det har jag bestämt mig för att göra just nu. Och jag har tagit fram, jag vet inte riktigt hur man gör det här, jag bara ska improvisera. Men jag har tagit fram spackel. Sen har jag papper, för jag tror att jag kan behöva det. Sen har jag en sån här skruvmejsel och lite färg. Jag kanske borde ha en pensel, det kan nog vara bra, men det har jag inte. Så bra det går. Och sen har jag en spade. Jag tror jag ska ta en kniv också. Tanken är att det ska se ut ungefär så här. Tänk om det blir skit. Alltså, man har ju en gång på sig och sen är det liksom över. Men då kör vi. Alltså det värsta är, blir väl att jag får slänga, men då får jag väl skylla mig själv. Det hade gått ungefär exakt ett dygn. Ja, min kamera dog som ni märkte. Men det jag har gjort hittills är att jag har målat klart. Nu ser det inte ut som att jag har gjort någonting i och för sig. Det är ju mönster. Ja, de ska ju vara vita. Alla tycker att jag är lite tråkig när jag säger att de ska vara vita. Men de ska vara vita. Och de här ser ni ju bättre. De har ju liksom mönster på sig. Som jag gjorde med spackel som ni har sett. Och jag har ju målat dem här nu. Förutom just alla kanter. Jag har målat, jag tror jag har två kanter på båda kvar som jag behöver måla. Och sen är jag helt klar. Jag var och gymma idag också förresten. Första gången på alltså sen mars förra året. Jag och mamma slutade gymma när gymmet stängde för corona och sen dess har inte jag gymmat. Så det ska jag börja göra nu. Ni ska få följa med nästa gång jag åker dit på torsdag. Blir det nog. Men jag ska fortsätta måla dem här. Jag gör klart dem nu. Låter dem torka. Så får ni resultatet till nästa. Det blir lite tråkigt i och för sig men de kommer ju i helgen. Mamma och pappa. Jag har inte sagt det. Mamma, pappa, Amanda, hela min familj kommer. Och Leo och Theo också då, obviously. För vi ska fira mormor, hon fyller 70 år. Det ska ni följa med på i nästa video. Det blir cool. William och Linnea så sover i min lägenhet. Det är första gången jag sover. Men alltså, jag vet inte riktigt hur det ska göra. Någon kommer ju få sova i soffan. Stackars soffan, min schäslong. Stackars den människan. Jag vill förresten köpa en ny sån här. Jag vet att det finns på IKEA tror jag. En i samma färg som det här. Och jag vill ju verkligen ha det. Men jag har ju ett så det är väldigt onödigt. Ja. Tavlorna ska jag hänga här. Det hjälper som sagt pappa mig i helgen med. För jag har betongväggar. Och man behövde någon specialgrej i dem. Som man ska ta med. För jag vet inte vad det är. Jag har ju betongborr men ja. Jag satte upp dem här och de satt lite snett. Och jag märkte att de här tjocka tavlorna kan inte hänga på en sån där spik. Så att han fixade det. Vilket är bra. Så att han kan hjälpa mig så att det inte blir fel. Men nu ska jag fortsätta måla dem här. Så ses vi senare. I alla fall, jag ska åka och gymma nu. Jag började gymma i tisdag så ni ska få hänga med på den här processen för att jag... Mitt mål är ju att jag ska vara i min bästa kroppsform ever. När jag är 22 och... lite kvar tills det va? Jag har inte tränat på ett år. Jag slutade träna i mars förra året när det blev jättemycket med corona. Och mitt gym
som jag hade då i Hudiksvall, det är typ 2 månader, så jag bara, eller jag tränar till och från, nu vet jag också det. Lite så här hemma gym, men inte tränar riktigt på gym sen mars förra året. Så det ändrar jag på nu. Jag började tisdag som sagt och rörde torsdag 12 augusti och klockan är 12:05. Så jag ska gå till bussen nu. Den går om typ 10 minuter. Men det är skönt. Alltså det är sol ute. Så jag tänker att jag ska göra. Resten av dagen ska jag ju fixa här hemma, för imorgon kommer alla. Ni fänger med teamet nu, så ses vi där, antar jag. Jag vet inte om jag kommer filma jättemycket, det är lite stelt. Men vi ses där. Det verkar som att det är väldigt många som flyttar nu. Eller ja, det blir inte så konstigt. Det är ganska många som gör det. Det är lite kul. Det är grannar. I alla fall, de håller på att göra typ ett kafé här där jag bor. Tror jag i alla fall. Någonting som ser ut som ett kafé. Men gud, det är öppnat på hur det är. Ja, det är det. Och nu är jag hemma. Klockan är 3:30 och jag ska börja sadla, eller jag ska gå och duscha, sen ska jag sadla lägenheten. Alltså, när jag var på gymmet, jag mådde skitilla. Gud, jag måste verkligen köpa en spegel in dit. Nej, men jag, vart är jag? Hallå? Jag mådde extremt illa, jag alltså satt så här och bara, kommer jag spy nu? Inte för att jag tränade så hårt, för jag kör lite mjukstart nu de första 2 veckorna, 2-3 veckorna. Första månaden kanske. Gud vad det varmt. Men jag kör lite mjukstart som sagt, för jag har inte tränat på jättelänge, så att jag måste komma in i det lite mer. Men ja, det gick bra. Jag mådde bara illa typ en halvtimme för att min mage svällde. Jag sa ju senast, bara, åh, min, eller när jag åkte dit, bara, åh, min mage är inte så länge sen, bara. Jo, kom efter 5 minuter. Ja, men jag har mycket att städa, som ni ser. Det här är diskat, allting här. Förutom den glaset. Men jag har lite, jag ska dammsuga. Men jag ska börja med att duscha, så kör lite speed cleaning efteråt. Så här blev det alltså. Laxen, juicy, potatisen, tomaten, ja. Oj, hello. Den är liksom varm och så här lite, ni ser ju, wow. Och så ris. Nej, men jag ska sätta mig och äta och kolla min mail, tänkte jag. Det ska jag inte göra. Jag ska kolla, jag tror jag har 20 minuter kvar på ett avsnitt av The Vampire Diaries, tror jag att jag kollar på igen. Jag kollar ju om på allting jag redan har sett. Det är jättekul. Nej, men jag såg att varför kan jag inte prata? Jag såg att Riverdale har lagt ut, eller en ny säsong har kommit, så att den ska jag se på ikväll. Det är bara ett avsnitt, men man har ju väntat, om vi säger så. Nu ska jag i alla fall sitta och äta där innan det blir kallt, så ses vi sen.
Nej, men jag har som sagt ringt mormor precis. Hon fyller år idag, så att jag ringde och sa grattis och sådär till henne. Jag har städat klart ungefär i lägenheten. Jag ska bara lägga det där i garderoben. Och ja, det är bara små grejer kvar. Alltså, laddaren behöver jag nu. Alltså, kan vi bara prata om det? Alltså, solnedgång. Jag älskar. Och det bästa är att det lyser in i min lägenhet varenda dag. Alltså, så himla mysigt. Nej, men jag dör. I alla fall. Alltså, jag måste bara säga. När tavlorna kommer här. Nej, men alltså, det kommer bli så himla bra. Jag är så taggad på det här. Och pappa ska hjälpa med det, mig med det på lördag, tror jag. Vet inte riktigt. Lördag, söndag, någon dag. De kommer ju ut imorgon. Det vet ni ju. Det är typ det den här videon har gått ut på. Herregud, jag älskar min lägenhet. Det enda jag önskar var att jag hade ett sovrum. Och typ ett vardagsrum. Och typ ett riktigt kök. Men det kommer. Kanske nästa lägenhet. Nej, men golden fucking hour. Men jag ska koka lite te och sådär. Sätta mig och kolla på YouTube eller någonting. Så ses vi imorgon faktiskt. Jag kommer inte göra något mer ikväll, så att vi ses imorgon. Så var det så gott? Nej, vi ses imorgon om typ en sekund. Inte gör det. Det gör en person, men nu filmar du faktiskt, så jag tänker inte säga det. Klockan har blivit 20:42 och vi ska äta smådjur en timme. Ja, vi åt mat för typ 5 minuter sedan. De har ju varit här. Jag filmade ju inte ens när ni kom hit. Men oh, ni kom hit, när kom ni hit? Typ 5. 5? Nej, vi kom 4. 4? Typ... Vi kom inte hit typ 6. Nej, men vi gick på Coop 6. Ja, just det. Ja, någon gång... Runt 5 kom de hit. 4 kanske. Jag gissar halv 5. Det är 19. Ja, någonting sånt i alla fall. Och ja, vi fikade lite grann. Och satt här. Pappa hjälpte mig lite grann. Han kollade på mina väggar. Vi ska ju sätta upp tavlor på väggen. Ja, men han måste veta vad han skulle ha i väggen och sådär. Han spikade de där bättre än vad jag hade gjort. Fast nu ser jag att de är snea fortfarande. Och han satte lampan, jag har ju fått min lampa nu som jag tjatar om i 1000 år, äntligen. Här har vi den. Men vi ska köpa en elgrej till den. Men han satte upp den här också. Alltså fatt, jag har liksom inte haft en lampa här inne på 1000 år. Nej, jag ska göra det. Ja, så att alltså, ja. Ni kanske inte bryr er, men så skönt. Nej, igen med min kväll. Alltså jag kommer kunna ta jättebra selfies här nu när jag har en lampa. Wow. Som lyser rakt nerifrån så att det ser jätteliten ut. Perfekt. Nej, men vi ska... Jag kan sträcka den här nu. Vi ska... Vad ska vi göra? Vi ska... Ja. Linnea, jag får copyright. Linnea ska sova här i alla fall på den här väldigt långa... Skärslången eller vad man säger. William ska inte sova där. Jag ska sova. Nej, då ska jag sova. Du ska sova på badrassen. Jag kan inte sova på den. Badrassen. Jag är för lång för den, så att du får sova på den, för att du är kortare än... Ja, vi ska just smooda någonting om ett litet tag, och sen ska vi kolla på film kanske, en serie, I don't know, vi får se vad som händer, men jag kommer filma med. Precis. Vad ville jag ha med dig egentligen? Nu men jag bara 18 den minuter. Den startade. Vi ska åka. Men jag sa ju det. Det är ingenting du sa, det kan jag göra för att det blir copyright. Vi ska åka och hämta tårtorna nu med våran... Nej, jag ska säga det, så du får svänga av. Men jag hinner inte, Linné. Jo, jag ska. Nej, jag ska. Hej då. Nu ska vi åka och hämta tårtorna. Till mormors kalas. Kalas, barnkalas. Är det allt du ska säga? Det är barnkalas. Ja. Vi ska åka och hämta tårtorna nu med vår morbror. Han kommer och ska hämta oss. Fredrik. Här. Ja, Fredrik heter han igen. Han har inte Instagram, så ni kan inte följa. Vi ska åka hämta tårtorna nu, så ska vi åka till mormor och morfar och sådär. Men jag kommer ta med mig min mobil. För den här kommer dö snart. Ja. Så att vi ses sen.
hängde ju ofärg i ordning. Alltså man kan inte ha, visa. Han hade hängt beige där. Nu ändrade jag så det liksom blir färgordning. Man kan liksom inte ofärg. Så, nu har alla åkt hem. Jag känner mig lite typ halvt sad, jag vet inte varför. Men jag har ju liksom varit med dem hela sommaren. Jag var bara hemma ensam här i en vecka. Och nu har de varit här hela helgen. Så det är lite sadis nu. Men gud, jag vet inte vad som händer med mig. Men pappa var jättesnäll och hjälpte mig med typ allting i min lägenhet. Han har liksom, ja jag har ju sagt, gud vad det ekar där nu. Han har för det första satt upp lampan. Som jag har försökt med hur länge som helst. Han har satt upp den här. För att man behövde någon special skruv till den här. Eftersom att det är sån vägga. Och här är det, ja det här är inte ni sett. Mina tavlor sitter uppe. Men jag vet inte om ni ser någonting nu. Men det är mönster på de här. Jag är inte, alltså jag hade en annan tanke med de här två egentligen. De här, som sagt, jag hade en annan plan, men det här blev bra också. De är lite originella. Det finns ju liksom ingen som har exakt likadant. Det här mönstret är mer, det är annorlunda mönster i alla fall. Här ska det vara grenar, hade jag tänkt. Vet inte om ni ser. Och här skulle det vara liksom ingenting. Det är bara lite mönster, lite här och där. Så, då var den här videon också slut. Nej, men jag tänkte bara säga tack för att ni har kollat på den här videon. Ni får det jättebra, så ses vi igen i nästa video. Kommer i veckan och jag sitter faktiskt och ska planera den just nu. Men ni får ha det jättebra, så ses vi som sagt i nästa video. Gilla jättegärna, kommentera, prenumerera. Ja, ha det bra. Ciao!